Ganska mycket svart jobb också, så här också. Vi blev ju kallade, när vi släppte PID så blev det ju kallat pretentiöst. Om någon skulle liksom försöka efterkonstruera det vi har gjort så tror jag att de skulle ge upp, upp efter ett tag. Vi är spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna Peter Stråhle. Tackar. Uh, och du uh, jobbar ju som Lead och Technical Artist på Might and Delight idag. Ja. Yeah. Uh, men har även jobbat på Green och gjort uppdrag för uh, Tokabokia och Robio. Ja. Yeah. Uh, men jag tänkte vi skulle fokusera mest på Might and Delight egentligen. Och mm. Det är också uh, här vi sitter idag det är ganska speciella lokaler får man säga. Mm. Ja, de är väldigt speciella. Vi trivs otroligt bra här ute faktiskt. Vad, skulle, skulle du kunna beskriva vad, den här platsen som vi är på? Ja, det är ett hus med egentligen fem våningar, men det är ju källarvåningar så man kan ju säga att det är ett trevåningshus. Mm. Uh, och uh, vi har väl i stort sett tagit beslag på hela huset just nu. Uh, nu när vi har delat oss så har det blivit två grupper. En grupp och en uh, grupp som gör det här nya IPet som vi kallar Gears just nu. Och när uh, vi är nöjda med att vi får egna rum och utrymme. Vi är väldigt individuella på det sättet. att liksom om Vi har väldigt svårt för att sitta med öppen planlösning och sådana grejer. Liksom. De flesta av oss, ska jag säga. Inte alla. Ja, för det här är ju mer som en gammal villa, en bostadsvilla känns det som. Ja, precis. det är, eller, Uppenbarligen, vad jag förstår det som, så är det en familj som har sålt plast som har ägt det här huset förut i generationer. Typ. Så att... Det är en mix mellan kontor och eh, bostad kan man säga som gör en väldigt trevlig mix som jag inte sett någon annanstans. Och utsikten är fenomenal och Mälaren och nej, det är toppen. Ja, precis. Det ligger vi på Stora Essingen som är en ö i Stockholm mm. där det är mest bostadshus egentligen. Ja, precis. Det, ja, det finns lite kontor här också. Jag tror att eh, Sver är och, och här ute någonstans och gör också. Sorry. Men det jag tänkte Börja med att fråga, är, vad var liksom, hur kom du in i spelbranschen från början? Ja, jag är en av de få här på företaget som har gått i spelskola. Så jag är utbildad på Gotland, som nu är Uppsala universitet. Då. Men då hette det Högskolan på Gotland. Jag och Jens kommer därifrån. Jens var lead programmer. Men annars så kom ju folk från andra håll och kanter. Men jag gick klart den utbildningen och på den tiden så sa de ju ofta att det finns inga speljobb direkt. Det fanns Nej. ju bara två bolag, som större bolag. Sen fanns det inga småbolag som det finns idag. Och vilka var det då vid den tiden? Ja, det var ju DICE och sen så var det ju eh, UDS. Just det. Eh, och eh, de jag kände till. Eh, kanske fanns nog fler, men det var de jag kände till. Ja, det var det som ja. man visste om. Liksom. Och eh, Så att när jag gick klart den utbildningen då bara jag tänkte att ja, jag tar väl något annat jobb då så länge, så jag började ju designa hemsidor och så där. Och eh, den resan tog mig till Barbados en, <laughs> eh, en, en kort en snabbis. Eh, och gjorde hemsidor där och till real estate-företag. Det var ju, uh, jättemysigt att se den delen av världen och liksom uh, få den resan. Men, Men det, Hur trillar man in på det? Det, låter ju... det var en klasskamrat som hade en bror som jobbade där. Aha. Så att det blev väldigt naturligt. Bara att fråga, liksom. vill du åka dit och göra det? Ja, så, jag, bara, så åkte jag. Men jag hade ju önskat att jag hade mer kött på benen när jag gjorde den resan. För jag tror jag hade hanterat situationen annorlunda idag än vad jag gjorde då. Så här fresh out of school. Hade liksom, jag kände att jag inte hade någonting att säga till om. Och det var ju... Ganska mycket svart jobb också, på den delen. Ah, just det. Och, eh, jag var inte trygg i, i mig själv då, att kunna liksom ställa krav och säga att jag vill ha det så här och så här. Och så här utan jag, och jag bara sa ja till allt. Liksom. Ah. Så här, nu hade jag ju kanske hanterat det bättre. Men eh, själva upplevelsen ångrar jag inte. För att, eh, jag, den delen av världen är ju fantastisk och jag vill jättegärna åka tillbaka dit någon gång. Ja, det kan, det kan jag förstå. Men, men från, från Barbados så lyckades du ändå Mm. hitta speljobb tids nog? Jag kollade ju ofta då på nätet vad som fanns och då dök det upp ett jobb på en firma som heter Green. Jag visste inte riktigt vad man hade gjort men då kollade jag upp det och de höll på med Ghost Recon och nu ska de göra tvåan och sådär. Så jag sökte med portföljen jag hade från skolan. Fick svaret att ja, men det ser bra ut, kan du göra ett arbetsprov? Ja absolut sa jag, det är bara att skicka. Men sen så Hörde ingenting på en vecka, så kontaktade de igen. Så ja, det är mycket att göra, vi är mitt i produktionen och bla bla bla. Men vi återkommer. Så gick den en vecka till, fortfarande inte något svar, kontaktade dem igen. Som så, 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 så man måste göra ibland. <hållanden> <hållanden> och då sa han, ja men vi ska styra upp det. Och sen tredje gången så men du kom bara hit, du får jobbet i <hållanden> princip. <hållanden> så de tyckte portföljen var ganska bra. Men när jag, när jag åkte dit så, så blev jag anställd på plats och var bara börja jobba. Så jag åkte hem. Liksom. Så ja, jag att, det var som på ett bananskal. Jag tjatade mig <laughs> vid rätt tillfälle kan man säga. Ja, just det. Men det mm. var såklart då också bärande att du hade den här portföljen. Och ja, det var absolut. från skolan mycket då antar jag? Ja, det, ja, det var så mycket eget arbete också. Ja. Jag skötte väl första året i skolan ganska dåligt. Det var ju mycket festa och liksom göra annat än att plugga. Sen så var ju skolan ganska ny när jag började där. Vi var årskurs, årskull två. Så att lärarna det var många lärare som inte hade riktigt en riktig aning om hur de skulle forma skolgången och så där. Och det kände ju vi av naturligtvis. Um, men sen så hjälpte det ju inte att man var den stora nörd som man var då och World of Warcraft kom och sådana grejer. Det var tomt kan jag säga, ett par dagar när det släpptes i skolan. Det var helt sjukt. Men, och vi var ju några av de där som laddade ner den kinesiska läckta och sprang omkring och kollade läget innan spelet släpptes. Så bara, ja, men Vi tar den här rutten, för vi ska upp till level 60 först. Och, och vet, så satt vi i en liten 14 kvadrat och svettades hur många som helst personer. <laughs> jag bara tävlade om att bli level 60 först. Att, nej, det var mycket liksom spela, festa. Men sen så, eh, när vi hade ett stort projekt i årskull eh, två så eh, blev jag i princip utskälld av en klasskamrat faktiskt. Så här, nu får ni fan ta och ge er. Så här, Nu måste vi göra någonting. För vi gjorde ett grupparbete då, så att vår, eh, vad ska man säga, spelberoende gick ut för andra, gick över andra människor. Liksom. Så att, uh, det, uh, ja. Jag blev utskälld och jag tog det till mig och jag började stenhårt plugga istället. Så att, uh, jag tog kapp det jag hade missat kan man säga första året. Och, och då hade jag också även, uh, det blev bättre struktur. För första året så gick man tillsammans med programmerare och uh, grafiker och sen så splittade man uh, vilket du ville göra i mm. princip. Så är det inte nu. Nu går du in och så väljer du redan den riktning du ville göra. Ja, Från mig. start liksom? Ja, exakt. Om du vill bli grafiker eller om du vill äh, lära dig programmering. Men för mig var det ganska bra, för jag var ju lite intresserad av båda. Så jag fick ju lite mer smak, liksom. Men jag valde grafik då. Ja, just det. Mm. Men det är intressant att höra det här. Det är inte så ofta alltså, en, en klasskompis ryter till sådär. Jag, jag, jag känner ju en känslan av att vara i ett grupparbete ja, där man kanske själv vet att man inte gör tillräckligt eller att det är någon annan som, mm. som slackar, men man man låter det liksom passera så här för man, ja, man vill inte ta konflikten helt enkelt. Nej, precis. Men Nej. det kan göra skillnad då. Ja, absolut. Det är, det är verkligen. Så att, Det är jag tacksam för att han gjorde också. För sen så ja, körde jag eget arbete och gjorde portföljen och slipade den som sjutton. Liksom. Mm. Men också med det här bakhuvudet att det egentligen inte finns något jobb, men jag gjorde det ändå. Liksom. För jag, det jag gjorde var att jag gick ihop med bolag på eh, Ön som var lite nystartare och ville liksom sälja in lite andra grejer då, i 3D så att jag liksom fick en drivande motor. Och, även fast jag i princip gjorde det gratis så var det liksom drivande att göra det för någon som behövde materialet. Då. Ja, just det. Så det var väldigt bra. Men du gick där och sen så fick du jobb på, på Green och mm. då, då kunde du alltså, vara artist och jobba i 3D. Mm. Men idag så är du ju även technical artist. Hur, hur gick det till? Då? Ja, det var ju själva övergången skedde på Grind kan man säga när jag blev technical artist. För jag började ju som 3D-grafiker där och gjorde arkitektur framför allt. För det var det jag hade i portföljen. Jag hade gjort mycket uh, ruiner som finns i Visby och, och byggnationer och sådär. Så att jag fick ju bara hoppa rakt in i produktion och producera byggnader och det var ju faktiskt väldigt skönt. Jag brukar även säga det när jag föreläser ibland till eleverna att det finns fördelar med att både jobba på stora bolag och små bolag för att du får liksom fokusera på ett helt annat sätt när du jobbar på ett stort bolag. Då är det så här, nu ska du sitta och nu får du eh, concept art och det är det här du ska göra ett tag framöver. Och så är det bara mala, mala, mala. Och så du får upp den här rutinen liksom att ja. producera fort. Eh, I små bolag så är det ju ofta så att det måste vara ett spindeln i nätet och du måste göra lite av det här och lite av det här. Så mycket tid går ju åt att ställa om hela tiden. Alltså, nu är det här jag ska göra, Då måste jag tänka på det här, nu är det här jag ska göra, jag måste tänka på det här. Så, ja, och den, det är också en kunskap man får ju naturligtvis efter ett tag, men båda är viktiga lärdomar. Men till frågan. Jag satt och gjorde 3D-modeller. Jag tror vi var inne på den här delen när vi gjorde Wanted-spelet. Eh, officiella spelet, The Wanted-filmen. Jag tror att det var så att jag eh, satte motorn eh, och skriptade hur saker och ting skulle gå sönder och falla isär när du sköt på dem och hur de skulle liksom hantera. Ja, vad händer om du skjuter ett skott? Vad händer om du skjuter med det här vapnet? Och, och även regissera bakgrunds-NPCer eh, som springer i bakgrunden och reagerar till vad du gör. För du visste, du hade lärt dig lite scriptande Nej, av. jag bara började. Ja. Alltså, det är så jag gör oftast. Ja. Det är så här, ja men det här vill jag göra. Och sen så tar jag reda på hur man gör och så gör jag det. Så det var inte riktigt din arbetsuppgift egentligen? Nej, eller? absolut inte. Nej. Det var bara att jag, det här, jag vill liksom att det jag har gjort, mina modeller, även fast det handlar om en bokhylla full med böcker, så vill jag att det ska se snyggt ut när det går sönder eller när det flyger i bitar eller vad det nu ska göra. Som i de här spelen var det ofta så att det skulle gå sönder. någonting skulle gå sönder. Um, och Då tog jag det hela vägen. att ja, men då, Ett skott då händer det här, då lossnar den så blir det fysik på objekten och sen tredje, då går det, liksom, flyger det sidor åt alla håll och sen så ramlar den en kulle och ger en force åt det här hållet när kulan kommer dit. Och sådär. Så att jag började göra det själv och sen så började folk runt omkring mig fråga ja, men om du gör dem, kan du göra mina modeller också? Ja visst, så jag bara, så körde det. jag det i samma svep för jag tänkte att ja, det går väl lika, lika bra att göra dem när jag är ändå är inne i det här. Sen sa jag det på skoj att man kanske borde bli technical artist istället. Då tjänar man ju lite mer pengar också. <laughs> det verkar ju behövas. Så gick jag på semester, någon vecka tror jag bara var. Sen kom jag tillbaka och så hade min bänk blivit flyttad. Vad är min bänk? Nej, vi har ställt in dem hos Technical Artists där borta nu så du ska sitta där. Jaha, sa jag bara. Alltså, då var det bara att köra på det. Jag hade ingenting emot det naturligtvis, så att, det var bara som en rolig överraskning. Ja, just det. Ja. Men var det, blev det en bra hjälp då också att du hamnade nära de här andra personerna som jobbade med dem? Ja, ja men, jo, precis. Då fick jag ju verkligen liksom en insyn på hur de jobbade. Och hur, men vi lärde varandra lite grann också eftersom jag tror det var en ganska relativt ny titel då också. Mm. Så det var ju liksom att vi gjorde det upp från grunden. För annars var det programmerat så att och gjorde allt det där också. Och så det blir ju som ett lyft från dem. Liksom. Så att, nej, på den vägen är det. Och sen så har jag bara liksom fortsatt med det. Sen så lärde jag mig hantera shaders och sånt. Det har jag gjort här på Might and Delight. Så det kom ju långt efter. Så jag har tagit det vidare själv. Liksom. Att, ja, men nu kan jag göra det här, varför ska jag inte göra det här själv också? Då? Ja, och Började eh, resan med Might and the Light egentligen? Ja, vi träffades ju på Green. Vi gjorde Bionic Commando Rearmed tillsammans som är det här uh, remaken på Bionic Commando till Nintendo 8-bitar. Um, och Det skulle vara lite som ett reklamspel på Xbox Arcade för um, det stora Bionic Commando-spelet, tredje uh, persons uh, nya. Uh, och uh, vi jobbade så bra ihop, Anders, Jakob och jag. Och då var det ju Bertil också uh, som uh, var med och startade uh, Might and the Light som, uh, som inte är kvar. Uh, när Green sen gick under, vilket det gjorde, av, ja, du vet väl varför, men det finns ju många historier om varför Green gick under mm. och vad som hände, som man kan ta reda på. Så uh, blev jag uppringd av uh, uh, jag tror det var Anders eller Jakob. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vem det var som ringde. Eller om båda ringde mig mm. och sa, ja men vi ska starta ett bolag och vi, liksom, uh, vi vill gärna att du ska jobba med oss. Och jag sa ja bara på en gång. Så jag var ju med tidigt om man säger så. Inte grundaren men första anställda. Ja. Ja. Och, uh, var, hur, hur, var var ni då någonstans? Då? Jobbade ni hemifrån eller hade ni något kontor? Där? Ja, när de hade börjat så satt de ju hemma. Jag tror det var hemma hos Jakob i en liten stuga bara. Men sen så hade vi det där kontoret i Skanstull mm. när jag började. Och så satt vi i en källarvåning där i en trappa. Uh, tillsammans med två andra bolag. Jag tror att ett sålde lampor och en andra sålde resor eller resmagasin <laughs> tror jag det var. <laughs> <Okay>. uh. <laughs> det är alltid roliga mixar på sådana här uh. Så, uh. så att, där satt vi och gjorde då PID som skulle vara vår release och då hade vi det hade gått otroligt bra för Bionic Commander Rearmed så vi tänkte att vi ska fortsätta göra remix på gamla spel. Det här var ju vårt nya IP, men det skulle ändå vara liksom old school på sättet, sätt att det var mm. spel, liksom flörtar till gamla klassiker som eh, Little Nemo-spelet. Eh, eh, om du känner till det? Ja, till NES va? Ja, precis. Eh, och sådana saker. Eh, så att vi gjorde ju, vi tog ju på oss alldeles för mycket egentligen. Det projektet blev ju otroligt stort. Det tog ju många, många år innan vi blev klara med det och hade man vetat allting man vet idag så hade man ju inte tagit på sig så stort projekt från början. Och vi skulle ju släppa naturligtvis på alla konsoler också. Så det var ju PC och det var Playstation och det var Xbox och liksom allt så här på en gång. Det tror jag vi alla här kan säga att vi rekommenderar att man inte gör det. I varje fall som första spel så ska man ta det lite lugnare. Men det var en otrolig resa och vi brann ju verkligen för vad vi gjorde. Och Det är ju ett av de få spelen jag fortfarande idag, som jag själv varit involverad i, Aha. Jag kan ta fram och njuta av att spela. Så att, det är ett spel som ligger mig nära till hjärtat. Det fick ju inte bra kritik och så, men de som har hittat spelet i efterhand tycker att det verkligen är så här ”hidden gem som de säger. Så att det finns ju folk där ute som förstår på vad vi försökte göra. Men var, varför fick det låga betyg då? Det var väl mycket. Personligen tror jag att det största problemet är att estetiken är ganska pittoresk och mysig. Och det känns som en familjär grafikkänsla liksom som, som bjuder in dig. Men själva spelmomenten i spelet är väldigt svåra. Det är ett otroligt svårt spel. Alltså, mm. Vi lyssnade ju inte på kritiken vi fick tidigt i produktionen som sa att om vi inte klarade ens första bossen, nej men ni är för dåliga. Det var svaret vi gav dem och så gjorde vi det ännu svårare, bara för jäklas. Så att, det, var liksom, det, det, det var meningen, vi ville ju att det skulle vara ett spel som inte höll spelarna i handen. Det var liksom en, vi ville göra någon form av motdemonstration mot de spelen som håller spelarna i handen. Och liksom, för vi upplevde att spelarna blir lättare och lättare om vi jämför med de gamla klassikerna som Plattman spelade som Little Nemo och även Bayon Commando och sådär att det var ju svåra spel. Även då. om du tar upp det spelet nu och spelar, så har man ju glömt bort hur otroligt svåra de spelen var. Men vi ville ju göra det igen och visa att det här är ett spel för hardcore-spelare. Men grafiken tilltalade inte hardcore-publiken, utan det tilltalade en annan publik. Ja, just det. Och det är där jag tror det slog slint. För att folk vill spela det som ett familjespel. För att det känns som ett familjespel när du tittar på grafiken. Mm. Men sen när du inser hur, hur svårt det är så förstår jag att det är någonting annat. Men, ja, så att vi nischar in oss på en väldigt liten del kan man säga. Men det För Jag har inte spelat det själv tyvärr, men jag har ju sett filmer och sådär. Mm. Och det är intressant för att jag min bild av det var ändå sådär, ja, det är ett mysigt uh, plattformsspel. Mm. Alltså, ja men exakt, liksom, det finns ju... Så, hela familjen kan vara med och spela. och liksom mm. så där. Så att jag, jag förstår att det kan bli konstigt. Mm. Men, uh, men vad var... Det, det har ju en väldigt karaktäristisk grafisk profil som är riktigt snygg. Uh, mm, tack. Vad, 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 vad kom inspirationen ifrån? Det var... Jag skulle kunna svara på alla andra titlar, men just PID eh, så var inspirationen gamla spel och eh, eh, när det gäller spelmomenten. Men grafiken, om det är det du frågar efter, ja. så är eh, opera, teater. Eh, om du tittar på dockhus, eh, ja, så att liksom abstraheringar och simplifieringar i verkligheten och hur, hur de har gjort det tog vi liksom in till, till PID-världen. Så om du, om du tänker, om du kollar på äh, den här vindsvåningen som du spelar i, i en värld i PID, den finns med i trailern om du kollar, så är det väldigt äh, dockhusaktigt liksom. Alltså det är så här genomskärningar fast det är liksom planerade genomskärningar med liksom fysikaliska äh, egenskaper. Att alltså det är inte bara en svart yta utan vi liksom har byggt upp det som ett dockhus, om du förstår vad jag menar. Mm. Och eh, sen är man till och med i en större del av spelet, är man på en opera och springer omkring i bakgrunden, liksom i, i en operasalong. Eh, så att vi tog ju mycket, även ljussättningen och så var ju mycket inspiration hur man liksom belyser en scen och hur man tänker för att liksom visa vad som är viktigt och så där. Så jag skulle säga att eh, opera och balett var väldigt stora eh, influenser till hur vi hanterade grafiken i den titeln. Och eh, um, ja, dockhus, abstraheringar, liksom, som man gör i, uh, i verkligheten. Ja, det är intressant, för att det känns ju som att... Ja, jag upplever ju det som en väldigt unik stil. Mm. Och det låter ju också rimligt att de influenserna inte är liksom, ja, andra spel, då, utan det kommer från helt mm. andra håll, och då blir det ju unika. Det är genomgående, skulle jag säga, nästan i alla våra titlar. Alltså att vi tar inspirationen uh, utifrån spelvärlden. Det är nästan det vi gör konstant, ska jag säga. även mm. när det gäller ljud, musik, grafik. Det, det märks också. Jag ska säga det, att här vi sitter och spelar in nu eh, så är det i alltså, Might and the Lights bibliotek. där ni har, ja, Om man tittar på bokryggarna bara så ser jag att de flesta är ju ja, minst 50 år gamla. Mm. Absolut. Och det är bland annat härifrån som ni hittar inspiration. Då. Ja, det är Jakobs lär det här kan man säga. Så att, men själv så tittar jag naturligtvis här då och då också. Men inspirationsgrunden sätts ju av Jakob nästan i varje titel. Inte i alla titlar ska jag säga. Vi har några som, som har varit drivande av andra människor. Men i de flesta så är det Jakob som hittar vad han vill säga med eh, grafiken och eh, då har han ju det här biblioteket till hjälp naturligtvis. Men eh, även andra inspirationskällor än just det här rummet. Men det här rummet är en väldigt bra referensbibliotek när man ska förklara någonting och, får, och när han framförallt ska förklara någonting till mig eller till någon annan så kan han ju alltid gå hit och visa vad han menar. Men då är det... Som när, om ni, när ni gjorde PID till exempel då, så, då blir ju ert samarbete väldigt tajt kan jag tänka mig. Mm. Och har ja. det, har det, hur... det var där vi fann varandra. <laughs> ja, men nej, vi hittade varandra i grind kan man säga. Men det var liksom under PID som vi på något sätt liksom blev eh, sammansvetsade som ett team. För Det satte verkligen allt på prov. Alltså, vi skämtade om det, men Jakob gick ju ner hur mycket som helst. Alltså, han, han körde sig själv. Eh, Alltså det var, han var tvungen att ta en paus efteråt, om man säger så. Han mådde inte bra. Han, han verkligen klämde ut all kraft han hade i det uh -huh. projektet. Uh, så att, Vi brukar säga det att den här lokalen var satt i Iskans där, att han lämnade kvar halva sig själv där eftersom han gick ner så mycket i vikt. <laughs> liksom. uh, ja, uh, Så att, uh, vi körde hårt. Uh, och det var, vi, brändes, vi blev brända på det också eftersom det gick så bra för PIDD så sa vi att det här ska vi liksom inte göra mot oss själva igen. Nu måste vi tänka om. Mm. Ja. Men om, om det inte gick bra, hur kunde ni alltså rent finansiellt och så där, jobba vidare? Alltså, vi gick ju på knäna. Vi tog ju i princip inte ut någon lön. Alltså, det, var ju, det gjorde vi, men väldigt, väldigt låg. Det var, det var, alla gav vi allt liksom. vi kunde bara för att få det att gå runt. Så att, Det var så vi gjorde. Men ni, ni bestämde er ändå för att jobba vidare? Ja, alltså, vi trodde ju på vad vi gjorde. Det var ju aldrig någon fråga om att vi hade misslyckats med någonting som vi ville uppnå. Det var det att det vi försökte uppnå var inte marknadsmässigt bra. Eller så um, kom det inte ut på ett bra sätt heller. Vi gjorde ju många misstag även med lanseringen av spelen och sånt som vi skulle ändra på idag. Hur vi mm. skulle liksom göra med demot som man fick testa och sådana saker. skulle vi liksom ha gjort om totalt idag. Uh, och sen la vi resurser på att göra ett hard mode till typ, till exempel som var kanske dumt. <laughs> ja, just det. Men hur tog ni det här vidare då? Alltså, jag menar, det var mm. jobbigt för er, ni utmattade jobbat väldigt mycket och så. Mm. Ja. ja, då tänkte vi att nu gör vi ett litet mindre projekt. Uh, och då skulle vi ju göra ett... Uh, ett uh, det skulle fortfarande vara äventyr och hoppa och plattform och så, men det skulle vara i 3D, 3D-person tänkte vi då. Och då tänkte jag, ja men grävling, det är väl häftigt. <laughs> vi kollade lite grann på så här Crash Bandicoot och sådana grejer. Liksom. Det är att, mer kommersiella då kanske? Ja, ja exakt, precis. Att vi <laughs> ja men precis, vi kollade mer åt det kommersiella hållet. Och sen så blev det shelter. Men så då Ja, det var tanken i fall att vi skulle göra någonting åt det hållet. Liksom mer kommersiellt, mer Crash Bandicoot-stilen liksom och ett plattformsäventyr. Liksom lite. Men sen så, vår lead programmer då, jag tror han var lead programmer då, en av våra programmer i alla fall, mm. vad heter det, gjorde i prototypen ett test Uh, vi hade i princip bara byggt upp vad heter, uh, ja, en mockup-värld än så länge och försökte prototypa med det. Och, uh, då gjorde han en uh, kapsel i 3D-världen som gick han styrde. Sen så, uh, på något skoj så gjorde han bara fem till små kapslar som följde efter den stora kapseln bara för att testa så här, uh, om de följde efter när man hoppar eller om man navigerar efter den och sådana grejer och hur man mm. skulle lösa det. Och, så det var i princip en korv med fem andra korvar som följde efter. Och hela företaget blev ju jättekära som de där korvarna. Åh, titta vad gulliga de är och de springer kring Man vill ju liksom ta hand om de här. Och då var det då fröet såddes lite grann eh, till shelter. Och sen så bara, ja, men det, vi, vi liksom, vi kan ju inte det här andra. Vi, vi måste ju fortsätta på vår liksom, starka grej. Eh, och och liksom, vi vill ju göra spel med en narrativ historia som är känslomässig och har någonting liksom att säga och så där. Så att vi fortsatte på det. Och sen så planlagde vi bara för att göra Shelter. Så det växte fram, halka in på ett bananskal, men sen så radade vi om väldigt snabbt till att det är det här vi vill göra. Liksom det här ska vi göra nu. Och vad kan du beskriva vad Shelter går ut på? Ja, du, det du blev då? Du är en grävlingsmamma som ska ta hand om dina fem Uh, jag glömmer alltid bort om det är fyra eller fem. Uh, <laughs> men nej, det är säkert fem, vi säger fem. Och uh, ungar, och du ska helt enkelt ta hand om dem och ge mat till dem och uh, ta med dem på en uh, resa och få, få se till att de överlever i princip. Så mm. det är en självuppoffrande mamma kan man säga att du är som ska ta hand om dina barn. Och det, det skiljer ju sig ganska, eller känslan är ganska annorlunda mot spel i allmänhet eller vad man ska säga. Ja, vi träffade ju verkligen en ton som har format vad vi vill göra sen. När Shelter blev en kommersiell succé, trots allt, i våra mått med, så kände vi att ja, det här, liksom det är det här vi ska göra. Det finns en underliggande, även i PID, en underliggande historia med en viss ton som, som har också en mörkare en nyans än vad man tror när man tittar på det. Men, men vi tog ju den hela vägen i Shelter och så kände vi att det här vi vill vi göra. Liksom. För det är ju liksom inte bara skoj, om man säger så, utan mm. det är något annat också. Något, något mörker i det. Och det, det är genomgående i Pass och i, all, i titlarna som kommer efter också. Möjligtvis undantag med Meadow då, som är bara en multiplayer-upplevelse i shelter -världen. Mm. Som är mer en sandlåda än någonting som vill berättas. Ja, det är också, Jag tänker att det är väldigt vanligt i spel att man är, spelar djur. Mm. Men här är det ju mer att man, även om liksom stilen är ganska abstrakt, så är det ju mer att man spelar ett djur så som de faktiskt är. Vad man ska säga mm. alltså. ja. Jag tror jag förstår vad du menar. Du, <laughs> du menar att... Alltså jag skulle inte kalla det en simulator. Nej Det är nej. Så långt vill jag inte dra det. Liksom. Uh, för att det är ju väldigt enkla moment du gör egentligen. Det, det viktiga är ju känslan du får av det mer än uh, vad uh, för funktioner du kan göra det med. Alltså uh -huh. Det är väldigt enkla uh, system i shelter. Som, som uppnår den upplevelsen och känslan vi vill att du vi ska känna. Men det är väl just, jag tänker bara på det att alltså om vi säger Crash Bandicoot till exempel mm. så är liksom det antropomorfiskt att det, det är ändå en människa-typ- i, ja. en, i en liksom, mm. eh, djurkostym. Det behövs kostym. inte tyckte vi. Alltså, det var ju, det var, tanken från början var ju det. Men sen när, när det här emotionella eh, kom till och det här moderskapet och allt det här som du upplever i shelter, då skulle det bara bli fånigt och göra det så. Ja. Alltså du kan ju, om du bara tänker dig själv, liksom, hur ja, skulle, nej, det, är... det skulle inte gå bra. <laughs> Sådana <laughs> så stora ögon som Crestman har. <laughs> nej, det var inte den. Och Det skulle liksom gå emot den ja, känslan som, som genomströmmar liksom hela Might and Delight. Light. Vi ja. skulle aldrig göra något sånt. <laughs> nej, Nej, nej. <laughs> nej det, det, det tycker jag ni gör rätt i. Det känns som att ni har hittat er stil. Om man ska säga. Ja. Men, um, Ja, hur blev... För det, är ju ändå, det var ju ett ganska bold move ändå. Alltså, oh ja. Det är ju outforskat vatten. Ja, jag tyckte ju också det. Alltså, det var ju väldigt underligt att gå från ett spel som vi tyckte... Vi blev ju kallade, när vi släppte PID så blev det ju kallat pretentiöst. Och då skrattade vi, för vi gjorde ju det mest opretentiösa spelet vi kunde tänka oss. Och då var det så här... Men det, är, det var inte meningen. Liksom. Jag förstår inte, vad tycker ni är pretentiöst? Jag förstår fortfarande inte det, men uppenbarligen så tycker folk det. Och då var det så här, nu ska ni få se. <laughs> Lite så hade vi också. Men det var ju ja, väldigt, jag är tacksam till att vi tog det beslutet och att folket här, um, jag hade ju is i magen kan man säga, för jag är väl en av de som oftast som tycker det var oj, bara, Herregud, vad är det vi gör? Alltså jag hade <laughs> den känslan väldigt länge under det är så här, men Jag hade inte tid och, och att liksom analysera för mycket. Utan det var ju så här, för jag var helt övertygad om att PID, eh, där hade jag en bra magkänsla rakt igenom. Att det här kommer att bli succé. Det här kommer att bli så ja. bra. Det kommer att sälja så mycket. Alltså den, jag tvekade inte en sekund. Och så hade jag bara i i magen. Jag tänkte att det här är inte var jag själv skulle vilja spela. Men det visade sig inte vara ett bra recept ändå. Så att eh, det här kanske blir bättre. Och det blev det ju. Ja. Så att eh, för mig själv så skulle jag säga att jag, jag gjorde inte shelter till mig, om man säger så, utan shelter var en vision som skapades eh, eh, som jag bara efterföljde. Kommer du ihåg liksom det tillfället då du ändå kände att ah, men det här, nu funkar detta, detta blev en succé? Kälter. Ja, det var när vi släppte det. <laughs> ja, det liksom kom som en... Ja, nej, för att så här var det. Vi hade ju... Jag hade ju mycket bagage från PID också på den tiden. Jag var ju lite slutkörd också. Eh, och sen när det blev klart då gick jag ifrån Might &amplt en stund. Eh, efter releasen. Mm. Nu är det färdigt. Eh, nu måste jag verkligen... För att jag, det var finansiellt också tvunget för mig att byta. Jag, bara, jag kan inte leva på det här längre. Så det var mest det. Det var ju väldigt emotionellt för de flesta och framförallt för mig, eh, menar jag då. Att eh, säga hej då liksom. Men eh, sen så fick jag ett telefonsamtal som sa att du, det här sålde bra långt senare. Då. Ah. Eh, att, eh, det, det, vi funderar på att göra en tvåa. Skulle du vilja komma tillbaka då? För nu har vi råd att ha lön. <laughs> så då, ja, sa jag då. Liksom då var det utan tvekan, ja det, det vill jag göra. Så att, ja, det gick bra. Men kunde du njuta av att, alltså, för det blir lite dubbelt då, du har lämnat men du ser också att det, det som du skapade faktiskt blev bra. Liksom. Kunde ja. du njuta av det? Ja, desto mer skulle jag vilja säga. Jag såg det ju på avstånd så det var ju jättekul. Liksom. Verkligen jätteroligt. Uh, och glatt överraskad. Och jag, för jag blev så glad för att det var ju verkligen en vision som vi, som vi gjorde, liksom, som vi obarmhärtigt eh, efter att ha satt den bara körde på. Uh -huh. liksom, för det var en väldigt kort produktion vi pratade om. Det var liksom. Eh, ja, vad kan det varit. Det var ju säkert mindre än sex månader. Så, att, uh -huh. eh, uh -huh. så det, var, det gick ju undan. Och Att vi vågade liksom köra på det tyckte jag var fantastiskt. Men sen så. Eh, att det mottages så bra, det, det var ju fantastiskt. Och sen att det fortfarande mottas så bra som det gör. Alltså shelter... Man får ju säga franchise nu, vilket är helt sjukt för vi har ju så många <här> shelters, liksom, titlar nu. Men att det fortfarande liksom har den här... Att folk har hittat det, det är det jag är imponerad av. Alltså förstår du? Vi har en, en nisch som är väldigt smal. Men folk har hittat det och eh, vi har liksom skapat en community nu via Meadow som älskar det vi gör. Liksom. Och min förhoppning är ju då också att eh, de älskar liksom, eh, själva känslan som, vi, eh, som genomsyrar våra titlar. Eh, så ja, vi får se liksom, hur det går i framtiden. Men jag tror att det är det som driver dem. Liksom, det, det är den upplevelsen jag har när jag kommunicerar med eh, fansen. I att de tycker att det, de förstår att vi eftersträvar någonting som någon annan inte gör, så att de tycker om våra titlar på det sättet. Sen har vi gjort floppar och så naturligtvis också. Det är ju väldigt sant. Ja, men det är ju, det är ju omöjligt att lyckas, alltså att allting ska slå. Ja. Jag sa ju innan att den grafiska profilen i PID, ja. den är ju väldigt speciell. Ja. Men i kälter och bland kältespelen ja. så är den ju Ganska annorlunda från PID, mm. eh, men också extremt karaktäristisk och man ser ju nästan direkt så här. Ja, ah, det här är nog ett might and delight-spel tänker jag, när jag ser liksom något, mm. om det kommer ett nytt eh, mm. pås eller vad det nu kan vara. Mm. Och den stilen, hur, hur arbetar ni fram den? Uh, shelter 1, det är där det börjar. Så du, nej, jag måste bara spola tillbaka bandet dit. Uh, där uh, var det ju mycket så att uh, vi behandlar ju det interaktiva mediet oftast som ett eget medium som inte försöker replikera någonting annat. Alltså det försöker inte efterapa verkligheten eller något annat medium utan vi försöker behandla det som det unika det är. Och då var det ju så att istället för att gömma de repeterande mönstren som i princip alla texturer är i ett spel. Det är ju ett repetitivt mönster som du liksom applicerar på olika ytor så vill vi liksom göra de repetitiva mönstren så vackra i sig själv som möjligt och liksom visa att det här är det fina, liksom. det, det, upplevelsen med det. Så istället för att gömma, för det, det, det så har du en teknisk lösning som gör att du försöker gömma att ett mönster repeterar i ett spel. Medan vi skulle belysa det då istället. <laughs> att titta, det repeterar men det är fint. <laughs> Och eh, då själva inspirationen till de här mönstren som i sig själv skulle vara eh, så vackra så att de kan eh, stå för sig själva till och med. Eh, kom, eh, inspirationen plockade Jakob från kamonmönster, japanska kamonmönster. Det mm är -hmm. sådana här släktemblem som man har i Japan. men ja, Utgick ifrån dem och skapade de här då, då, eh, mönstren som, ja, som hela sheltervärlden består av. Och sen så tog vi ju steget längre att vi ville att uh, upplevelsen i uh, 3D-rymden skulle vara så platt som möjligt. Så att när du kollar på ett screenshot så ser det ju ut, det är väldigt svårt att läsa avstånd och sånt, för det skulle upplevas som liksom ett, ett platt verk. Liksom. Och uh, det tycker jag vi lyckades med. Men uh, det är ju verkligen uh, som du säger, att så tar du en screenshot från shelter så ser det inte ut som någonting annat. Det var ju precis det vi ville eftersträva. Men vi är också, Inget annat bolag skulle göra de här grejerna, men vi försökte också tekniskt på fler än ett sätt göra upplevelsen speciell på så sätt att bara, varför måste kameran kollidera med objekt? Varför kan inte bara kameran åka igenom objekt? Det var en tanke vi hade. Och så började vi liksom fundera på det, så vad skulle vi kunna göra för lösningar för det? Och det kan jag säga, det är inte många andra bolag som skulle ens ta den här liksom, tanketråden och försöka liksom, göra någonting av det. Och Det är det som är så kul med det här företaget. Men då var det så här, ja, men om man åker med kameran igenom marken, då borde man ju liksom se marktextur som liksom flimrar förbi ögonen och så en och annan mask eller lite sten, lite grus. Så att vi skulle göra så när kameran åker in i någonting så skulle vi se den fysikaliska, ah. eh, abstrakta verkligheten av det objektet. Liksom. Eh, så vi började experimentera med det, men det blev för eh, flimrigt. Det blev nästan en epileptisk upplevelse av det. Och även om man ska göra tät skog och sådana här trånga gångar som man ville ha när det var en grävning. Så att vi fick helt enkelt slopa den idén. Men att vi överhuvudtaget försökte jag tycker jag är jättekul. Liksom. <laughs> ja, det, det känns uh, i, i might and delight-andan. Yeah. Det. Så det är en massa sådana här lösningar som man inte riktigt tänker på när man spelar, men som gör själva känslan av, av, av kältegrafiken. Så att det, i grund och botten så är det väldigt tekniskt, men man tänker inte på det. Liksom. Och det är ju bra. Ja. Och, och hur har det där, för det där har du och Jakob jobbat fram tillsammans då, mycket? Alltså Jakob kom ju med hur han ville att det ska se ut. Sen så... Han ritar den skiss då? Ja, och när vi hade börjat med shelter 2 så... så 1 var ju många av skisserna väldigt naturalistiska. Formerna var ju väldigt slingriga och fina, höll jag på säga. Jag menar... Vad ska man säga? Realistiska. Hur ett träd ser ut var ritat nästan som ett träd. En konstnär skulle rita av ett realistiskt mm. sätt, ett träd. Och så vi fick ju abstrahera de formerna för att göra för de var ju designade innan det här beslutet togs hur det skulle se ut. Mm. Uh, och i Shelter 2, då var en ju så inskålad i liksom hur det skulle se ut så att då kom ju uh, skisserna i uh, liksom, uh, den abstrakta och kubistiska stilen som det är. Till mig då. Så att eh, redan där så hade jag mönstren liksom pålagda på lövverken och på stammarna och på marken. Så här vill jag att det ska se ut. Men det kommer inte se ut så här i 3D för att tilingen blir ju längre desto längre från kameran där så blir det ju liksom smetigare. Mönstren blir smetigare. Så då var det ju upp till mig då. Men vänta, om man gör så här då kanske man kan lösa det här. Och sen så, ja, jag vill ju komma så nära hans vision som möjligt. Det är det jag försöker säga. Och det är liksom upp till mig att göra det. Har, har, har ert samarbete utvecklats någonting genom åren alltså, i och med att ni har jobbat så tajt? Absolut. Det, det skulle jag vilja säga. Vi, har ju, vi förstår ju varandra väldigt bra nu. Vanligtvis när man jobbar med en art director så brukar man ju få en skiss på vad det nu är ifrån alla vinklar, höll jag säga, att säga. Åtminstone 45 grader och sen framifrån och från sidan eller någonting sånt. Här. För att man ska komma så nära vad den artdirektorn vill. Hur det ska se ut. Men Jakob och jag har väl jobbat så tätt ihop nu så här länge så att det räcker med ett par meningar och en skiss och så förstår jag. Om jag har ett bra referensbibliotek så förstår jag vad han är ute efter och kan ta mina egna beslut för att det som ska se bra ut i 3D och det som ser bra ut i 2D går ibland inte hand i hand. Det är en snygg skiss på, låt säga någonting så dynamiskt som ett träd i 2D det blir oftast inte väldigt bra i 3D om du inte kan ta egna beslut och formge den skissen till någonting ja, som, som funkar i alla vinklar. Det steget gör att Jakobs jobb förhoppningsvis blir lättare när han jobbar med mig. Så vi är väldigt nöjda på det sättet att jag förstår honom väldigt bra och hans vision och jag kan ta det eh, steget ibland utan att kommunicera liksom, med honom och när han ser slutresultatet så blir han glatt och överraskad. <laughs> så på det sättet jobbar vi väldigt bra ihop. Härligt. Men vad tycker du om att jobba helt fritt? Alltså om du, du har ingenting? Du har bara ett blank papper och så ska du skapa någonting? Alltså jag tycker det är kul men, men jag, det tar ju längre tid. så Jag förstår ju man blir bortskämd med att ha någon som lägger sårets frö till visionen. Och, och, och kommer liksom med. Jag vill att det ska gå åt det här hållet. Så kan vi, hur kan vi göra för att få det här att funka? Och sen så sätter min hjärna igång direkt. Liksom, okay, vi ska få det här att se ut så. Det här ska funka rent tekniskt. Hur gör vi då? Och, det steget för mig är mycket kortare än att få ett tomt eh, papper. Sen, nu ska du komma på en unik eh, stil. Och Vi vill frammana de här känslorna till eh, spelaren. Hur gör vi det på bästa sätt? Där, den, eh, den delen av min hjärna har inte jag fått träna så pass bra så att jag, jag är absolut inte lika inkörd på det. Utan, eh, jag ser mig själv mer som en hantverkare som, eh, som löser saker och eh, formar saker så att de blir funktionella och tar, tar ett extra steg, mer än att eh, såra första fröet skulle jag säga. För Det har jag svårt för, det behöver jag oftast lite hjälp med. Eh, och det är också det som du säger, det är också det du har övat mest på då, förstås? Ja, precis. Det är ju det blir liksom min, min arbetsuppgift går ju liksom, det är det jag... Nu när man har den här uppgiften som jag har och så kör man det liksom konstant, då blir man ju bättre på det naturligtvis. Mm. Så att, jag säger inte att jag inte skulle vilja pröva det, för det skulle jag verkligen vilja göra, men eh, jag är otränad i det. Så långt skulle jag kunna säga. <laughs> jo, jag, jag tänkte vi skulle kunna gå in på segmentet spel under lupp. Mm -hmm. spel, spel, spel uh, och där har du valt ut, uh, du valde två spel, men jag, jag har valt att fokusera på spelet Everything. Okay. Uh, skulle du kunna beskriva, vad är det för spel? Ja, just det. Beskriva Everything i det svåra med Everything. Så tack för den. Men, ähm, Varsågod. <laughs> äh, alltså jag har ju alltid varit ett fan av äh, David O'Reilly. Äh, ända sen jag upptäckte honom och hans kortfilmer för länge sedan. Äh, så att jag har ju varit... Äh, Okej, okay, så han har gjort kortfilmer innan han gjorde spel? O oh ja. Det är hans, äh, har ju varit hans stora grej. Okay. Nu så tror jag att spel är hans, jag har ju kommit liksom, av handen. Men jag skulle vilja kalla honom för äh, kortfilms... Äh, regissör fortfarande. Han är en amatör i grund och botten. Det är där, den skolan han kommer ifrån. Uh, everything. Jo. Uh, vad ska man säga? Han är ju väldigt intresserad av uh, uh, filosofi och ja, han har väl gjort uh, en interaktiv upplevelse som heter Everything som på något sätt låter dig spela en viss filosofi. Och eh, hur han har gjort det tycker jag är eh, som vanligt med alla hans det är genialt. Alltså jag tycker det är otroligt snyggt framförallt och eh, eh, väl välbalanserat liksom hur han har eh, gjort den här upplevelsen till lika mycket som någon som en insikt som får en att begrunda som, och som är liksom en rolig resa genom alla de här äh, nivåerna man kan ta sig till Everything. För du spelar ju allt. Det är det som <laughs> den här äh, självironiska titeln spelar på lite grann. Att du kan bli Eh, en elefant som rullar runt som de gör på savannen till att bli liksom en del av mikrokosmos och kan omkring i vattnet till att bli en stor kontinent till att bli en planet och så vidare. Och eh, allting med en liten gnutta angst också <laughs> som, som passar oss också liksom eh, och, och min, min, eh, vad jag vill få ut av ett spel. Väldigt experimentellt får man säga. Ja, och jag är ju väldigt... Jag tycker ju om när man tar ett tungt ämne och eh, liksom bryter ner det lite grann och gör det liksom lättillgängligt, vilket jag tycker han har lyckats väldigt bra i Everything. Eh, för det får jag nu verkligen när... Jag förstod inte eller kunde ingenting av filosofin som man vill förmedla via Everything, så för mig så var det lite grann som att liksom öppna, ett, öppna en dörr till någonting jag inte hade eh, tänkt på att upplevt tidigare. Som liksom, och det tycker jag är det bästa man kan göra med sådana upplevelser. Och det är, jag tycker verkligen han har lyckats med det. Men jag förstår att det inte tilltalar alla. För att om, om man inte kan ta till sig det som spelet faktiskt vill erbjuda dig så tror jag att det är en väldigt motsträvig upplevelse att spela Everything. Men så länge det får dig att tänka på, på den filosofiska aspekten så tycker jag att han har lyckats i varje fall. Det är, det är väl viktigt att ha rätt sorts förväntningar när man inser in i in det? Liksom. Ja, men jag gav mig in utan några förväntningar alls, men eftersom jag är ett fan av hans grejer så kanske jag, ja, kanske tilltalar mig per automatik. Liksom. Så att, ja, men du trodde inte att det skulle vara liksom Fortnite? som du... nej, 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 det tror jag inte. <laughs> nej, precis. Och, och Det jag tycker om med Everything är ju också att det kräver ju lite grann av dig, precis som shelter. Vi brukar inte ställa ut shelter i, i stora mässor och så på grund av den här anledningen till att det kräver mycket av dig som spelare att du måste sitta och ge mycket innan du får någonting tillbaka. Och everything är precis likadant. Alltså om du bara liksom sätter dig ner och testar det fem minuter så tror jag att ah, det här var ingenting för mig, det krävs lite till. Jag ska nog ge det lite mer ändå för att se vad det är för någonting jag försöker konversera. Men det gäller ju att komma över den tröskeln också. Så att, ja. Ja, just det. Den, det håller inte din hand. Alltså, till och med, du, får, du sätter den ner så är det verkligen tabula rasa. Vad ska jag göra nu? Jag har ingen aning om. Vad är det för spel? Och jag hade inte ens läst på någonting, utan jag ville bara testa. Hans, det är hans titel jag ska spela. det så att det var ju för mig så jag blev bara glatt överraskad när sånt hände. Oh, vad kan jag göra nu? Vad händer när jag gör det här? Och så här. Ja. Så mm. det, det tilltalar mig väldigt mycket. Ja, intressant. Det finns, det finns ju inte... Det är ju en nisch, eller vad man ska kalla det. Det är inte så många spel som försöker utforska något som är nytt och som ja, du blir inte hållen i handen och hela detta. Liksom. Nej, det här med att hålla med handen det behöver ju inte betyda att det är nytt heller. Men det tycker jag ändå att han har lyckats med. Alltså jag menar, man kan ju göra ett klassiskt spel som inte håller dig i handen, som, som, som är baserat på gamla spelsätt som du redan förstår. Ah, okay. Press A to jump, liksom. men yeah. det behöver vi inte hålla dig i handen. Men det här håller inte handen på det sättet att du blir inslängd i en värld. Du har liksom inte riktigt någon grund och det är ingen som säger vad du ska göra, utan du får komma på själv vad du ska göra. Och Det är ju någonting som vi jobbar mycket med också här på Might and the Light. Och det är även, ja, Vi ska inte gå in på det närmare, men det andra spelet som du valde var The Witness. Och det är ju också mm, På samma jävla. sätt där man inte blir hållen i handen, men får ah, reda på nej, väldigt mycket. Jag är ett fan av honom också. <laughs> jag är, är jag fan av David Wreten vill jag nämna också. Han som har gjort The Beginner's Guide. Och, ah, just det. Ja. Vad hette det andra? Stanley, Stanley Parable? Ja, precis. Ja. Och jag tycker att The Begin Beginner's Guide var bättre än Stanley Parable. Så det rekommenderar jag också. Men det är ju verkligen ett spel som har någonting att säga. Det är ju mer en narrativ upplevelse som du går igenom. Men för att innan vi avslutar här, så vad är det du jobbar på just nu? Just nu så sitter jag på ett projekt som vi kallar Years. Ironiskt för att det är vår första titel sedan PID som tar så här pass lång tid att göra. Det kommer ta år att göra klart. Så att, eh, vad ska man säga, vi har, det, vi har tagit lärdomar från Meadow, vad vi har lärt oss där. För att Meadow var ju faktiskt ett experiment från vår sida från start. Det var, vi har aldrig gjort ett multiplayer-spel. Vi vill göra ett multiplayer-spel. vi vill prova, kan vi hantera det här? Och sen så blev Meadow till och sen så blev Meadow eh, populärt till råga på allt också, vilket till vår stora glädje. <laughs> så då tar vi multiplayer-aspekten från Meadow och gör till till multiplayer-spel. Men vi har även tagit... Det kommunicerar ju med ett alfabet i Meadow som är vårt egna alfabet som är våra egna, man, ska, man kan kalla det emojis eller liksom ikoner som du kan prata med för det finns ingen chatt i Meadow eller så. Utan du, vilket är fantastiskt för du kan, du kan spela med en kinesisk spelare och det finns inga barriärer. Ah, ah, ah. Och vårt alfabet är konstruerat efter vad du kan göra i Meadow. Så att, det finns ju en begränsad mängd saker du faktiskt kan göra i Meadow. Och eftersom alfabetet med de här ikonerna, emojisarna, är eh, eh, vad ska man säga, författade, alltså påhittade runt det du kan göra så är det väldigt eh, bra sätt att kommunicera på. För, eftersom, det ser frågan ut på mig. Förstår du vad jag försöker säga? Ja, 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 absolut, ja absolut. Du kan kommunicera det du behöver kommunicera ja. i med då. Och då. samma sätt så tar vi in det i YEARS. Att, eh, till exempel, nu kommer det inte vara djur. Nu kommer det vara mänskliga eh, avatarer som går omkring. Eh, och då kommer det kunna vara, om du går till en stad så kommer du lära lärare säga stad. Så att du, du bygger upp ditt alfabet samtidigt som du spelar spelet kan man säga. Så du levlar upp ditt, ditt sätt att kommunicera. Så är du ny i spelet så, så har du liksom inte riktigt ordförståelsen. För det ska kännas som att du blir nedsläppt i en värld som inte riktigt är din värld utan du måste helt enkelt lära dig förstå världen. Ah, – Intressant. Ja. Men vad är det för typ av spel i övrigt? Det är... Um, det är lotbaserat, faktiskt. Vi, har, vi, kommer vara, vi kommer ha LOT och vi kommer ha... Men själva upplevelsen är att du ska släppas ner i, en, uh, uh, i ett land som inte är ditt land. Utan du ska liksom bara uh, få en känsla för vad det är och du ska berätta dina egna historier, kan man säga. MEDDOW har ju också blivit det. Uh, det var inte kanske uh, satt det från början, men uh, Alltså om du går in i forumet och tittar vilka historier de har skrivit ihop och berättat för, från deras upplevelser. Vi har till och med gjort rodspels till Meadow där folk vill spela rodspel. Liksom. Eh, trots att eh, verktygen är, är liksom inte gjorda från vår sida utan det är de som har hittat på sina egna eh, verktyg typ av, om jag gör en emote-eld, då attackerar jag dig och då ska du bete dig så här. Så de har liksom gjort sitt <laughs> egna regelsystem i vårt spel, <laughs> vilket jag tycker är fantastiskt. Och lite av det, kom, det, är liksom, det är det vi har anammat. Och vi kommer göra ett, äh, ett spel som tillåter dig att äh, uttrycka dig på det sättet du vill och äh, träffa andra. Men det ska vara en resa. Du ska uppleva att du är på en resa och att äh, när du träffar någon äh, annan som är på den här resan så ska det vara en så pass stark upplevelse att du kanske vill fortsätta den resan med den här personen. då. Så att du, du ska he helt enkelt känna dig tryggare och bättre i grupp. Så det finns en överlevnadsaspekt i det här som vi inte har haft tidigare. Vi har experimenterat med det i kälter och så, men du som spelare inte kan eh, förgås. Men här kan du som spelare för första gången göra det. Så att eh, det ska bli en intressant balansering och se om eh, det går vägen. Det. För vi vill ju göra vänliga spel. Vi vill göra spel där du inte kan bete dig illa, bara vi inte har en chatt. och ah, såna saker och, uh, vi, Men ja, vi får se. Det är liksom nytt för oss. Vi gör ju alltid någonting som är nytt för oss. Så att, uh. <laughs> men är det, finns det något slut på detta? Eller är det en, Nej, det är som med då att det är mer en öppen uh, värld utan slut. Du, uh, uh, hela spelet är ett endgame kan man säga, där du liksom gör dina egna historier. Och det är också då lite, det känns som att det är någonting som borde tilltala den här Meadow-publiken? Jag hoppas det. Jag hoppas verkligen det. Uh, och, uh, och andra människor. Det, är, vi har ju, det vi har pratat lite själva internt är att det är lite läskigt att kalla det rollspel. Uh, men själva grunden är, tycker vi det är rollspel för att här uh, är det inte så att du väljer en klass eller någonting utan du får en karaktär som vi kallar form. Du säger kanske en gammal gubbe med käpp eller en äh, mor som bär på en nyfödd. Du, äh, liksom, du får en karaktär som du då på något sätt får spela den karaktären ja, just det. istället för styrka 22, <laughs> eh, visdom 3. Ja, det är sådär. Så att vi ger är, är dig andra verktyg som på något sätt ska få dig att spela ett rollspel. Liksom. Eh, och sen också då eh, rent artistiskt? Vad, ni har valt en, att utforska nya områden denna gången också? Oh, ja, verkligen. Uh, uh, jag ska säga Mycket av inspirationen kommer från en konstnärsgrupp som heter Group of Seven. Uh, som uh, Jag tror de var verksamma in, kring 20-talet i Kanada. Uh, och de... Deras konststil är ju mycket så här att de tar detaljen på objektet och, låter den, och förstorar den och låter den vara liksom själva essensen av ett objekt. Så ta till exempel en buske som har en viss form på löven så tar de liksom om, eh, själva, ja, enkelt sett eh, sagt, eh, lövformen och gör det till själva busken. Så att de liksom hittar det som är den intressanta, vad ska man säga, Uh, som... uh, alltså, den, den mindre uh, aspekten <laughs> av, av objektet och, och, och gör det större det. Ah, okay. så får det vara den större delen av objektet. Liksom. Det är uh, jättespännande och jag tycker att den här sidan är otroligt vacker. Men sen har vi gått längre än så rent tekniskt också för att försöka få uppleva att det går som att uh, det är en 3D-rymd uh, men alla vad heter vad uh, alla objekt är eh, 2D-sprites. Eh, Men kameran och själva perspektivet. Eh, kameran är låg, alltså nära marken, fastsatt i en vinkel och så är det teleskopobjektiv på den. Så att, eh, eh, Det du kan tänka dig är ju att eh, du vet ju hur det ser ut när du filmar med teleskopobjektiv, att perspektivet blir förminskat. Det blir plattare och plattare. Ja. Det känns som att det är så här små dockor som går omkring. När du filmar typ en stad med teleskopobjektiv så blir det ju ja, så, här, det. så här platt. Kameran befinner sig långt bort exakt. och täcker av ett område som är långt fram. Eller? Ja, exakt. Litet liksom. Ja. Och sen så, så perspektivet blir perspektivet förvridet så det känns tvådimensionellt mer än tredimensionellt. Så det gör vi i det här projektet. Och det gör ju att saker kan ju hamna mycket lätt framför kameran grässtrånare och vad som helst, träd och sådana grejer. Men vi vill ju få den här måliska stilen, att du tittar in i en tavla när du spelar spelet. Liksom. Så att det har varit mycket tekniska lösningar för att få husen att försvinna snyggt när du går in i ett hus, eller bakom ett hus, eller träden som måste liksom försvinna innan kameran. Alltså det måste ju bli en mjuk, härlig upplevelse även fast det är saker som händer runt omkring kameran som inte du ser. Mm. För att det ska kännas mjukt och härligt. Men, ja, så det har varit väldigt spännande. Det är alltid nya lösningar alltså hur man ska hantera saker. Och även det, borde ju, det påverkar även hur alltså man rör sig och så där? Ja, det stämmer. Eftersom perspektivet blir så tillplattat så har vi ju... Så när det går in och ut ur kameran så rör du dig med säkert tre gånger hastigheten än när det går till vänster och höger eftersom upplevelsen blir så platt just i det djupet. Så det ja. är mycket så här äh, grejer som händer äh, som inte man tänker på som spelare. Men om någon äh, skulle liksom försöka efterkonstruera det vi har gjort så tror jag att de skulle ge upp efter ett tag och <laughs> tänka vilka jäkla puckon som gör det här. Alltså. <laughs> men det är allt liksom. Allt! Bara för att vi ska få till äh, en, en liksom, intressant stil som ingen annan har gjort förut. Äh, det är inte självuppfyllande att ingen annan har gjort det, men det, det, det är liksom spännande för oss att hitta någonting nytt och sen göra ja, det. Vet du när ni kommer släppa det här spelet? Då? Ja, vår 2020 är det tänkt att det ska vara släppt. Och då kommer det heta Years? Uh, nej, vi har väl en titel som vi troligtvis har spikat redan, men jag vill ändå inte säga ifall vi ändrar oss. Men man får hålla utkik nästa år helt enkelt. Ja. Bra. Jag känner mig ganska nöjd. Är det någonting som du tycker jag har missat? Eller så där? Jag hade en grej, men den, den har nog försvunnit ur mitt huvud nu. Det var... <laughs> men jag har annars två standardfrågor bara. Mm. Och det är det första är, kan man följa dig eller er på något sätt? Sociala medier och så vidare. Vi är väldigt dåliga på det. Alltså vi, vi finns ju på Facebook och Twitter. Men sen har vi en newsletter också som man kan signa upp på vår hemsida mightandelight.com. Och det rekommenderar jag. För och, och kommer typ i princip lika ofta som en Facebook och Twitter-uppdatering. Så att, <laughs> uh, den tycker jag man ska skriva upp sig på. Just det. Bra. Uh, och jag är uh, antisocial och <laughs> finns, uh, finns på Facebook men jag använder det aldrig. Typ så, så långt där. <laughs> Härligt. <laughs> och uh, som sista fråga, uh, vem tycker du jag ska intervjua härnäst? Björn Albin tycker jag du ska intervjua. Och vad gör han? Uh, han, uh, han gör mycket, men uh, framför så har han ju jobbat tillsammans med Jonathan. och har försökt uh, uh, sätta ihop det här uh, 30,000 Leagues Above the Clouds, tror jag att det heter. En sån här egen titel. Men han har jobbat i många stora bolag och liksom konsultat i många bolag och han har sina egna intressanta projekt som, som uh, de gör. Och vad är, vad är hans roll? Ja, han, är, vad heter det? han är grafiker i grund och botten. Han, liksom, han är karaktärsgrafiker så han har gjort mycket liksom, ja, karaktärer som du har säkert sett, i är a spel och så. Ja. Och han, han har också sina egna företag liksom, och gör sina egna grejer. Så han tycker jag är spännande. Ja. Han är liksom med men ändå utanför också. Så han har säkert mycket att prata om. Ja, men superbra tips. Och eh, tack så hemskt mycket för att jag fick eh, komma hit idag. Det var väldigt intressant att höra. Eh, ja, tack själv.